till min kanal. Idag sitter jag bredvid min mamma. Hej. Hon ska göra lite succé på YouTube-kanal. Nej, men jag har sett jättemycket videor som är ganska roliga att titta på. När det står såhär, boyfriend buys my outfit, boyfriend buys my clothes, typ liknande. Men jag har ju ingen pojkvän och därför så har jag min fina mamma. Så då har vi gjort en challenge. Att hon ska gå och köpa lite olika outfits till mig som hon tror att jag skulle tycka om. Och sen så ska jag testa dem och se om jag tycker om dem eller inte. För jag är ju sån här ganska krassen och ändå ganska modintresserad. Så det ska bli ganska kul hur det här turns out. Ja, okay. Vad har du att säga om dig själv? Om mig själv? Att du kanske intresserar lite. Jag är ju Louise mamma då. Och Annika är inte jag. Ja, det är inte så mycket mer att säga om mig helt enkelt än att jag har gått all in i den här challengen. Ja, jättebra. Oj, vänta, tröst nu. 2 seconds. Hej Max! Hej! Okej, så då så tänkte jag har inte sett några plagg, mamma har varit shoppat mot mig. Och det här ska bli jättekul, jag är mer exalterad än någonsin. Och det är 2 jumbo-stora kassar från Mango och H&M. Ja. Och nu så ska du, jag kommer liksom hålla upp sakerna. Mm. Och sen ska du få säga liksom hur du hade tänkt. Mm, men det är ju blandat nu alla. Ja, det är 4 outfits. 4 outfits. Och de är blandade sakerna nu lite så att det blir ju lite svårt kanske att säga jag tänkte. Men ska jag säga vilken nästa sak du ska plocka upp då eller hur men du har tänkt eller? Jag tänker bara att jag plockar upp det som jag får upp i påsen. Ja. Och sen så när jag plockat upp allting så kan du säga så här: det där hör till outfit nummer 1, det där hör till outfit nummer 2, det där hör till. Ja, ja, okej. Okay, ja. Ja, absolut. Okej. Okay. Det jag ser är en väska. Mm. Från Mango. Och den var jäkligt cool. Ja, den hör till outfit nummer 4. Nummer 4, okej. Och då så är det, oj, här. Det är 2 straps. Mm. Så det är först ett svart strap och sen så är det ett guldigt strap. Mm. Och om jag skulle bära den här så skulle jag nog ha det guldiga kanske. Mm. Men det finns alltså 2 möjligheter. Det här var ett ganska snygg faktiskt. Alltså, mm. Så ser den ut. Och ja, den helt enkelt. Outfit nummer 4. Outfit nummer 4. Då lägger vi den här. Så, då fortsätter vi. Jag ser en t-shirt. Den har också sitt yes, outfit. I'm a feminist. Till outfit nummer 4. Nummer 4. Mm, den här var jäkligt cool. Till väskan. Till väskan. Mm. Den här var jättesnygg. Yes, I'm a feminist, för jag är faktiskt feminist, för er som inte är feminist, jag visste, men ni ser att det är luddigt på bokstäverna. Så den tyckte jag var jättecool. Mm. Det var bra jobbat faktiskt. Mm. Okej, den hör till väskan, ser jag. Och sen så ser jag ett par skor. De hör också till outfit nummer 4. Ja, de här testade min kompis Elin, jag har tittat på de här förut. Mm. De är faktiskt skitsnygga, ja. Det är ett par sammetssandaler. Vad kul! Det här går ganska bra. Mamma har gjort bra än så länge. Okej. Okay. De här, är det också till outfit nummer 4? Mm. Okay, det här är ett par jeans. Som är, vad är det för fit på dem? Det är relaxed fit. Lite, inte mom jeans, men typ lite boyfriend liknande nästan. Det är också outfit nummer 4 och outfit nummer 1. Och att nummer 1, ja. Men de var ganska snygga. Mm. Kanske inget jag själv skulle ha plockat, men de var fina. Mm. Okej, okay, fortsätter vi. En tröja. Oj, vad stor den var. Mm, den är inte stor, den är små. Det där hör till outfit nummer 1. Till outfit de jeansen. Till de jeansen också. Ja. Mm. Den är fin, den såg lite stor ut, men det är intressant. Det är jätteroligt, det är så jävla. Okej. Det här är outfit nummer 2. Outfit nummer 2. Okej, vänta. Den här var ganska gullig. Mm. Du är förvånad. Jag är lite förvånad. Vad är det, en klänning? Det är en klänning. Den kanske är lite kort på mig. Vi får se. Den var väldigt fin. Mm. Den är liksom sådär, prickig. Chiffon. Jag är faktiskt lite chockad. För jag och mamma brukar ändå vara ganska olika smakmässigt. Mm. Mm. Okej, den hör till klänningen.
Till den prickiga klänningen. Till den prickiga klänningen. Är det en klatsch? Mm. Och den har gulddetalj på remmen. Gulddetalj på remmen. Mm. Så här snyggt. Mm. Tänkte det var ganska snygg färg. Det är ganska snyggt att ha sån här färg. Till svart och vitt. Ja, det blir nog snyggt. Och sen så... Men där är till outfit nummer ett. Man kan ha den till andra också. Jag fällde upp kameran nu så att ni ser våra huvuden lite bättre. Mm. Det här är ett halsband från Mango. Den kan man ha till flera. Jag kommer känna mig som... Sådär! Ja, det här var... Vi får se. One of a kind. Mm. Okej, då är mangopåsen slut. Ja, det var allt från mango. Och då går vi där till H&M. Här ser jag en jättestor hatt. Den är till outfit nummer två, till en prickiga klänning. Okej. Okay. Och den gula klatschen. I mean... Jag känner mig som Cruella de Vil. Jag vet inte riktigt hur ser den ut på mig. Är den fin? Är den inte fin? Mm. Jag ser inte så bra, men den är säkert lite så här divig. Mm. Okej. Okay. En till hatt. Den är eventuellt till outfit nummer fyra. Till den där jeansen och den röda. Vadå eventuellt? Den är feminist. Kan man ha den om man vill. Nu känner jag mig som hon... Gud vad relaterar till massa kändisar hela tiden. Här, nu känner jag mig som hon Kelly. Hon så sjunger. Clarkson kanske. Nej. Jag vet inte vad hon heter. Mm. Tori Kelly! Okej. Okay. We continue here. Vi har en... De hör till outfit nummer två till hatten. Outfit nummer två till hatten. Till diva dressen. Ja, jag känner mig som... Som en diva. Ja, en liten diva. Mm. Och ett bi. Mm. Men det är... Oh, yeah. Ja, det här är spännande. We'll continue diving in here. Okej, okay, vi har en... Det där är outfit nummer tre. Jaha. Den outfit nummer tre har vi inte ens börjat med. Nej. Den är ganska gullig. Mm. Det är en kjol som är lite så här, vad kanske 40-tal? 30-tal, eller vad är den? Ganska gullig faktiskt. Mm. Ja. Än så länge så tycker jag att du har varit ganska duktig. Ganska? Ja. Vad är, bra. Är det här, vad är det här då? Det där hör till den. Till den? Outfit nummer tre. Outfit nummer tre. Den här sån här one shoulder. Jaha. Mm. Så. Ja. Varför inte? Mm. Okej. Okay. Well, den där är... Den där vet jag inte riktigt om vi ska visa. Den där, alltså det, jag tänker att den där skulle kunna vara till den här I'm a feminist som en jacka. Men jag tycker din skinnjacka, du har det bättre. Ja, det här var ingen hit. Nej, det var bara så, det var ganska cool tyckte jag. Jag tyckte att bomberjackor har gått out of season. Ja, men det är inte riktigt bomberjackor heller. Den är blank, alltså den är tyg. Den är inte ute. Den är mer men den här är glädje. Nej, men det var jag väldigt osäker på. Ja. Sen köpte du bara för att köpa. Mm. Okej, okay, men ska jag testa outfit nummer ett då? Ja, testa outfit nummer ett. Så får du recensera vad du tycker. Ja. Och okay. Kanske vi får komplettera med våra befintliga skor. Ja, just det. Det som är grejen också är att när jag sa till mamma att om du vill alltså ha... Så jag har ju massa kläder och skor redan. Så om hon till exempel köper en outfit så kan hon passa ihop den med till exempel någon av mina Gucci-väskor eller en H&M-väska eller något som jag redan har. Eller ja. Okej, men då går jag och testar outfit nummer ett. Ja. Okej, det här är mammas outfit nummer ett. Hatten. Cool, men jag kanske inte skulle ha satt ihop den med den här outfiten själv. Men jag gillar hatten, alltså den är fett cool liksom. Halsbandet, nej. Det tyckte jag inte riktigt om. Det hade jag hellre haft som jag hade nu innan. Alltså bara massa tunna halsband. Tröjan känner jag mig som en sån här... Hej, jag är Carl von Linné, jag ska uppfinna nya växter. Alltså det här var lite för kunglig för mig. Alltså jag känner mig lite som en prästkung nästan. Jeansen, ja, de är coola. Ingenting klagar på dem. Man får inte så här jättesnygg bakdel i dem. Alltså rumpan ser inte jättebra ut i dem. Men... De är sköna, de sitter bra. Och sen har jag bara mina Gucci-skor till som mamma hade tänkt till outfiten. Så överlag så tycker jag väl att det var en helt okej outfit. Vilket betyg får den? Den får 3 av 5. 3 av 5? 2,5, 3 av 5. 2,5. Okej, vidare till outfit nummer 2.
Okej, det här är mammas outfit nummer 2. Och den här gillar jag mycket bättre än outfit nummer 1. Den här hade jag kunnat ha själv, alltså så här köpt själv. Jag tycker att den här är ett statement-plagg. Jag tycker, eller plagg, en statement-sak. För att jag tycker att det är sjukt snyggt med en väska som håller så här till den här typen av klänning. Brillorna är coola, men hatten skulle jag nog nästan ta av. För att jag tycker att det blir lite mycket. Så om jag tog av hatten så hade jag garanterat kunnat tänka mig liksom ha så här lite stor blockat hår. De här coola, runda, stora brillorna. Klänningen tycker jag är jättefin. Den gillar jag jättemycket. Och den är liksom half of shoulder, vad man ska säga. Det här gillar jag, för det var väldigt liksom ovanligt. Den här form av ringningen. Och jättesnyggt med den här klatschen till. Så det här var en winner outfit tycker jag. Den här tycker jag var svinfin. Och så har mamma bara matchat med mina gulliga sandaler som jag har själv. Så här skulle jag lätt kunna gå. Tänker vi i Portofino i Italien, gå lite så här på stan och bara, åh kolla, ska vi äta lite pasta? Nej men sån här får typ kanske 4,5 av 5 faktiskt. Juhu! Okej, outfit nummer 3, det här är mammas egna klocka. En topp från H&M. Jag tycker det är snyggt, den är ingen liksom speciellt, det är snyggt med vit of shoulder. Kjolen också från H&M. Tycker den var typ söt på. Jag hade själv inte matchat dem med de här blå klackarna som är min och mammas. Men jag hade nog stylat dem med typ ett par beige sådana där kylklackarna som jag som var knutade på foten. Men i alla fall höga skor till den här typen av kjol eftersom den är så lång. Overall tycker jag att den är liksom, att den är okej, den är snygg. Väldigt somrig. Ja, jag hade nog inte köpt någonting av det här själv, men jag tycker att det var ganska snyggt när man satte på sig det tillsammans. Sen om jag hade matchat det med andra skor och kanske min svarta Gucci-väska eller någonting. Men den här får 3,5 av 5. Okej, mammas sista outfit. Brillorna var inte tänkt, men hon satte bara på dem mitt huvud och tyckte det var fint. Tröjan tycker jag är sjukt snygg. Den är jättesnygg. Och den är inte, jag trodde det var en vanlig t-shirt, men den är snyggare, men att den är liksom där den ska gå ihop är den öppen. Så jag tyckte den var jättesnygg, kolla passformen. Och jag gillar den här texten och även liksom att det var päls, eller inte riktigt päls, men du förstår vad jag menar. Väskan tycker jag är jättefin. Så för er som är ute efter en liksom snygg väska som ändå är lite bra pris, tycker jag att det här är jättebra alternativ från Mango. Och jag har valt att sätta den ganska högt upp, för jag tycker det är snyggt när man har crossbody bag väskor och att den går liksom, sitter högt upp. Och det passar jättebra till med tröjan. Jeansen, ja, det är de som jag har sett förut. Ingenting att klara på dem förutom att man får en väldigt platt rumpa i dem. Skorna tycker jag är jättekola. Nu är de lite för löst spända, men de här var jättesnygga och passade ju faktiskt väldigt bra till outfiten. Och de kan ju också, om man har klänning, liksom knyta högre upp på benet. Så det här och den där med prickar var typ mina favorit outfits. Och den här får också 4,5 av 5. Så jag tycker att overall, så mina favoritgrejer var liksom den prickiga klänningen. Den här gula Sweden-väskan tyckte jag var verkligen ett bra statement-plagg. Den här t-shirten tyckte jag var sjukt snygg. Skorna var nice. Väskan är väldigt, väldigt fin. Men ja, så det var mina resultat. Ni får jättegärna rösta nere i beskrivningen vilken outfit som var er favorit. Och tack så jättemycket mamma för att du har varit med på min video. Tack själv. Har du tyckt att det var roligt? Ja. Ja. Tack så mycket för att du har varit med. Tack själv. Och ja, vilka fina. Det är ganska bra, eller hur? Ja. Du var lite förvånad. Ja, lite förvånad.